Välkomna till Pengaflöde-podcasten med Nana och Emily. De håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och i den här podden kommer de diskutera aktuella ämnen som påverkar marknaden och dela med sig av sina tips och erfarenheter. De kommer även intervjua personer i branschen som de finner inspirerande. Hej och välkomna! Hej, hej! Hej, hej! Nytt år och ny podd. Yes. Så, som ni vet, är Emsan tillbaks. My partner in life. And crime. Nej. Nej, men första avsnittet tänkte vi prata om det gångna året. Vad vi har åstadkommit. Och vad som var bra och vad som var dåligt. Vad vi har gjort. Överlag. Privat och business och... Precis. Allt. Mm. Mm. Så i början satt vi ju mål. Och mål kan ju ändras under tiden. Yes. Så vi har ju, som jag sagt innan när jag nämnde det i målsättningsavsnittet. Att vi sätter ju mål varje år. Och sen så kollar vi var kvartal. Bara för att kolla var vi är. Då när vi har våra kvartalsmöten, jag och Emily. Och helt enkelt ändra riktning om inte... Om vi har kommit på en ny grej. Ja, eller om det inte passar längre. Ja. Ja, världen ändras ju. Så man får kanske anpassa sig till vad som sker i omvärlden. Med räntor och priser på hus och allt annat. När det gäller våran business i alla fall. Nej, men det... Det gick ju, det var ju en het marknad förra året, i alla fall första halvan. Och sen nu slutade med att det gick bara upp 2%. Datan har kommit nu, så det gick bara upp bara, men det är fortfarande bra. 2% på hela året. Ja. Och det beror ju på att det gick ner så mycket sista kvartalet. Precis. För innan dess gick det ju inte ner särskilt mycket. Nej. Utan det var sista kvartalet i England pratade vi om nu då. Eller UK. Yeah. Som det gick ner. Priserna började gå ner liksom och falla. Och de räknar med att det kommer falla ett tag till här. Innan det stannar. Så det beror på hur man kollar. Men jag tror nog om man tar från juni till juni så gick det ju jättebra. Men om man kollar årsbasis december till december så gick det 2% upp bara. Och det är helt ointressant, för om du köper i början av året så har du köpt ett högt pris, och köper du i slutet av året så har du gått ner 15% från vad det var när din kompis köpte i början av året. Liksom. Så över ett år så är det rätt stora skillnader också, utan det handlar ju om att se vad som är en bra affär överlag. Och det som är bra med att priserna går ner är ju för att räntorna har gått upp och gör att dealsen inte fungerar. Ja. Siffermässigt. Och nu när priserna kommer ner lite. Och sen förhoppningsvis så kanske de. Framåt sett börjar sänka räntan sen. Lite längre fram förstås. Inte just nu. Och då kanske vi hamnar i ett perfekt läge förhoppningsvis. Då blir det bättre yields. Som man brukar säga. Ja. Men som sagt. Går priserna ner lite så börjar ju dealsen funka ändå. Och det är ju det som är det viktigaste. Ja. Eller att hyrorna går upp. Kopieras mycket. Ja, exakt. Kopieras mycket. Ja. Så it's a number game, my friends. Så är det, så är det. Nej, men så vi fokuserar ju på cashflow. Det är ju vår grej, för det är det man lever på. Och det är det man klarar. Weather the storm, som de brukar säga. Ja, exakt. Och speciellt liksom när inte dealsen funkar, så bör man ändå få pengarna att jobba på något sätt. Liksom, och ge avkastning. Och då har vi satsat på rent-to-rent-portföljen. Yep. Som gör att vi har ännu mer intäkter i bolaget. Yep. Vilket alltid är kul. Och bra. Så det är det vi har satsat på liksom, under det gångna året. Yeah. Och kommer fokusera lite på nu också. I fortsättningen tills vi ser att dealsen börjar liksom vara på våran sida igen. Siffermässigt. Precis. Sen kan det alltid komma en bra deal. Ja. Och man kanske förhandlar så att det blir en bra deal. Om det inte var det från början.
Så vi är alltid öppna såklart att ha ögonen utåt. Men ja, vi bygger på cashflow så länge. Ja, mm, för att de deals som fungerar. Exakt. Och jag menar, som Emily sa, ja, vi köpte ingenting förra året. Men alla projekt vi påbörjade 2021 blev klara 2022. Så Leeds-dealen blev ju klar mars, tror ni det var, va? Mm. Så det blev klart och omfinansierat förra året. Mm. Refurbens blev klara. Vi har 3 nya rent-to-rent i London. Ja, och så 2 i Southampton har vi rent-to-rent också. Och så har vi gått in i rent-to-rent SA igen. Ja. Men inte med oss som management team, för det är alldeles för mycket jobb. Precis. Så som den passiva partnern i SA-sidan. Så det är egentligen det som har hänt liksom, fastighetsmässigt. Vi har ju också, som ni har hört innan, jag är rätt säker på att Nana har pratat om det de var gånger, en lease option, yep, i Sunderland. Mm. Som vi har hållit på och pratat om och tittat på vad man kan göra och sådär. Haft dialog och nu har vi kommit till vägens ände på, yep, den. Och det blev inte som vi hade tänkt oss, tyvärr. Mm. Men vi kommer ändå ta på oss den. Yep. På egen hand. På egen hand, ja. Och göra det. Det blir inte så mycket vinst idag. Men förhoppningsvis om 7 år när lease option går ut. Och det är dags att köpa den. Plus så är den ju, den är i ett bra läge. Eftersom att den är i en Article 4. Så vi hoppas på en väldigt bra värdeökning. Utöver det så den kommer ju cashflowa bra i end of the day. Mm. Men den cashflowar lite sämre idag på grund av att det är en lease option och det är inte vi som har förhandlat den. Nej, precis. men den cashflowar lite sämre idag än vad den kommer göra den dagen vi köper den antagligen. Mm. Mm. Men så är det. Mm. Och det är fortfarande en fastighet som genererar kassaflöde liksom. Ja, och det är det vi vill ha. Cashflow is king. Yes. Pengaflöde, det är därför podden heter så ju. Exakt. Nej, men så det är väl det som vi har gjort där. Mm. Vi har tagit på oss lite mentorselever som vi lär upp. Yep. Lite. Det var väldigt hög efterfrågan på det. Så vi satte det som mål 2022 att okej, vi provar lite. Provar med en och ser, går det, får vi ihop det. Och, tycker vi att det är roligt? Tycker vi att det är roligt. Är det någonting för oss liksom? Ja. Och, jag tycker om att babbla så det funkar, det går bra. Ja, det är perfekt för dig. Så nu har vi tagit på oss 3 och vi kommer nu ta på oss pö om pö. Så länge det är roligt. Ja. Vi ska inte bli någon världens största utbildningsföretag eller någon sån här. Det är bara där är en side-grej helt enkelt. Mm. Det är kul. Det är kul att hjälpa människor som vill komma igång. Komma igång helt enkelt. Exakt. Sen har vi också våran mastermind ju, som vi drog igång i höstas. Eftersom att det var många som ville helt enkelt köra det med. Och det är också roligt och vi ska ju träffa nu 2 gånger om året. Mm. Så nu kommer de nästa vecka. Vi spelar in detta på fredag den 20. Men de kommer nästa vecka. Ska vi mingla, prata om våra mål. Och umgås. Och så, så ska vi göra det en gång på januari och en gång på sommaren hade tänkt. Mm. Så, det är trevligt. Det är trevligt, ja. Att umgås med likasinnande. Precis, om ni vill vara med så bara hör av er så kan vi se om ni är helt lämpliga. Ja, så det var väl det som vi har gjort business-wise egentligen. Business-wise, ja. Och sen det privata behöver vi inte gå in på den tråkiga grejen för det har du redan tagit upp. Precis. Så det vill vi inte prata om. Nej. Men det som vi har gjort är att vi har rest en del. Ja. Mm. Vi tog igen lite efter pandemin. Mm. För då var det ju mycket hemmaresande. Mm. Som ni som lyssnar regelbundet vet, det har vi berättat om de tidigare åren. Mm. Att det varit mycket staycation. Staycation, ja. Men nu tog vi igen det. Och vi har väl egentligen mixat
våra resor mycket med business. Yep. Så vi var, egentligen den första resan var ju Grekland. Yep. I början av sommaren. Och det var ju ren familjesemester. Mm. Med min mamma och pappa och min pappas sambo. Mm. Mm. Och så vi och barnen. Och det var ju jättebra, en massa barnvakt. Mm. Det var bra, jag kunde ju käka krepp. Ja, nej men det var jättekul och jättetrevligt att umgås allihopa hela tiden. Och efter det så var du iväg. Ja. Du var ju iväg jättemycket. Ja, de kallar ju mig, mina brittiska vänner kallar mig för influencer. För att jag var borta så mycket. Jag var i stort sett borta från maj eller juni varje månad. Ja, du var ju på svensexa i Danmark, du var på svensexa i Ibiza, du var i, på bröllop i England. Och det, ja, det var två gånger om dessutom. Och sen så, vi var ju i London vi också med barnen. Mm. Vi gjorde liksom en mixad business och familjebit. Mm. Så min mamma och din mamma var med. Ja. Mm. Och så var vi och tittade på några av, eller vi tittade på ett av våra hus. Ja. Rättare sagt. Där, och det har vi gjort en video på. Precis. Som ni kan se. Och träffade lite business partners och goda vänner och sådär i branschen. Ja, och du fick din Nandos. Jag fick ju det och det var inte alls som jag ville. Men så är det ibland. Det var inte det jag kände för. Det var trevligt ändå. Hela grejen. Så din älskar London. Mm, hon gör det. London girl. Så det är alltid kul att åka dit med henne. Sen var vi i Dubai, var ju på den här affärsnätverksmötet slash familje, det blev mer en familjeresa. Mm-hmm. Du var iväg två dagar på affärsgrejer. Mm. Och sen så var det familjebit de andra sju dagarna. Precis. Egentligen. Och av de sju så var vi väl på badland typ fyra. Ja. Celine älskar Dubai. Emily, ska du inte gå in på vad du tyckte? Jag tycker om badlandet i Dubai. Nej men det är väl kul om man vill ha allting som finns i övriga världen samlat på ett ställe. Ja. Och inte åka till olika ställen. Jag tycker det är kul att resa till olika ställen. Jag behöver inte åka till ett ställe och se replikor på allt annat. Så kan man också lägga det. Men oavsett, med barn är det väldigt bra resmål. Speciellt deras vattenland. Yep. Som är världens största. Och speciellt med småbarn, för de hade extremt mycket rutschkanor och det ena och det andra för småbarn. Och väldigt bra barnvakter som är väldigt med liksom, och hjälper till även med småbarn. För Celeste är ju liten men tokig. Precis. Så det var jättebra resmål och det var en välbehövlig familjesemester. Utan några morföräldrar, farföräldrar. Bara vi, efter allting som hade hänt liksom. Mm. Så var det väldigt skönt att bara vara vi. Precis. Mm. Så det är nog för mig en av årets höjdpunkter faktiskt. Ja men vad bra du var. Ja. Och sen så åkte vi en helg till Frankrike för att fira din mammas 70-årsdag. Ja, just det, ja. Mm. Mm. För son är han. Ja. Så nu väntar jag på min födelsedag och ser vart vi ska. Nej, jag skojar bara. Jag får väl kanske en hamburgare på Max, om jag har tur. Kanske på Bastards. Ja. Nej, men det var också trevligt. Jag hade en upplevelse kan man väl säga. Men Paris är Paris liksom. Det är mycket historia. Ja. Jag föredrar väl att åka dit på våren. När det är lite skönare väder att gå och titta. Ja. Men ja, det är mycket historia. Vi hann inte göra jättemycket egentligen. Nej. För det var extremt högt tryck på turism. Så alla biljetter var ju slutsålda sedan flera månader tillbaka liksom. Så vi fick mest gå omkring och kolla. Mm. Men det funkade bra det också. Eller hur? Ja. Ja. Nej. Sen så avslutar vi med Torrevieja. Exakt.
vårt framtida bostad. Mm. Eller hemstad, ska jag säga. Precis. Eller egentligen är det, vad heter det? Orojala. Södra om Torrevieja, ja. Som blir vår utgångspunkt i alla fall. Mm. Så Celine, och så barnen har kommit in i skolan där. Mm. Och vi var där och tittade och Celine gick och lekte med sina blivande klasskamrater med en gång. Så hösten 2024, då är vi i varmare breddgrader. Exakt. Så, nu vet ni det. Ja. Men, och där, vi firade jul där då. Och det var trevligt. Mm. Och det var intressant att åka omkring och titta. Vi åkte omkring och tittade med mäklare i Spanien. På olika områden och lite olika fastigheter och sånt där. Och det var väldigt intressant. Mm. Och titta på det också. Mm. Och Emily började tänka direkt, vi kanske kan göra någonting här i Spanien. Ja. Det är ju en helt annan valuta än vad vi håller på med just nu. Så det är ju bara att hedja sig lite. Och som sagt, kassaflöde. Här. Ja, det är cash det. Flow is king. Så är det. Mm. Nej, men, så det var ju resande. Sen så nätverksträffar hade vi med. Ja, det glömde vi ju ta upp. Vi har haft på när du rättare sagt. Nanna har ju skött det mesta här under hela hösten. Ja, men du var med på en. Mm, den i Göteborg. Men, ja, i början av året. Mm. Men vi har haft några nätverksträffar i Göteborg. Vi har haft en i Stockholm. Mm. Som var väldigt lyckliga. Det var jättemycket folk, jättekul. Ja, och Malmö. För er som var där, ja. Inte för mig. Jag hade gärna önskat att vi var där. Mm. Och i Malmö hade vi en också. Mm. Och vi kommer att hålla en nu 10 februari. Mm. I Malmö Live. Så ni malmöiter, kom dit på nätverksträff den 10 februari. Ja. Vi lägger länk i podden så ni kan boka in er. Precis. På den. Och, nej, det kostar ingenting och sådana här saker. Nej. För att det är nätverksevent och ni ska komma och mingla och prata med folk. Precis. Mm. Och det är ingen föreläsning och så, bara så att ni vet. Nej. Och sen har vi ju människor som vi har hjälpt. Sätta deras pengar i arbete. Ja, precis. Mm. Tack. Tack så jättemycket till er som hoppat på den resan. Mm. Mm. Och det ska bli jättekul att ha er med oss och kunna få era pengar och jobba lite för er. Precis. Mm. Och om det finns någon som är intresserad av det, så är det, av den möjligheten, så är det bara maila eller boka en tid på vår kalenderlänk. Så kan vi ta ett samtal. Mm. Exakt. Och sen framåt då. Mm. 2023. Ja. Mm. Vi har ju x antal nätverksevent. Mm. Som vi kommer göra. Och vi kommer liksom berätta för er i podden här. Och vi kommer berätta på Facebook. Och våra sociala medier liksom, när det händer. Och mailinglistan. Ja. Håller er uppdaterade på datum. Första är som sagt nu i februari. Mm. Mm. Och det är en annan som kommer vara där. För jag är hemma med barnen. Mm. Mm. Men han löser det så bra utan mig. Som ni har märkt under hösten. Jag är överflödig i många segment. Mm. Nej, det är det inte. Nej. Och sen så är det, har vi satt som mål att dubbla våran cashflow. Yep. Och det målet ska uppnås sista juni. Yep. Och sen andra halvan ska vi dubbla den igen. Yep. Mm. Vi kör aggressivt. Så det är rätt hård scaling detta året. Yep. Som sagt. Sen så får vi se med kvartal. Alltså Q3 då, hur marknaden ser ut. Så vi tror nu det först då räntorna kommer gå ner och då kan man börja göra lite, börja köpa igen. Mm. Men under tiden kommer vi nu fokusera på rent to rent eller lease options och så vidare. Det finns ju många sätt att göra lease på utan att köpa idag. Mm. Man kan fortfarande komma överens om ett pris idag och köpa i framtiden som en lease option är. Precis. Så det finns ju många sätt att sätta tänderna i nya fastigheter. Mm. Så det kommer komma massa content först och främst detta året. Vi är överallt nu. Mm. Jag har skaffat TikTok ens. Så försöker få igång den. Och sen så kommer vi resa. Antingen jag eller båda två kommer resa till UK rätt mycket. Och just nu finns det redan några videor på fastigheterna som vi har varit. Ja, för du var ju där nu i januari. Mm. Och då gick du och tittade på en fastighet. Så den videon ligger också ute. Precis. Mm.
Och det är en av våra andra fastigheter i London. Precis. Mm. Så det finns två videor på två olika fastigheter i London. Precis. Mm. Som ni kan kolla på. Mm. Och det kommer bli lite resor dit, ja. Yep. Och sen en privat resa till Grekland. Yep. För bröllopsplanering. Yep. Precis. 2024. Nationaldagen. Så då hoppas vi inte att kungen säger glad midsommar. Utan då hoppas vi att han säger glad nationaldag. Ja. Så väljer man en dag där man alltid är ledig på sin bröllopsdag. Ja, precis. Ja, men skämt åsido, det blir kul att planera det under årets gång. Precis. Mm. Så vi har rätt mycket, det är rätt aggressivt scaling som ska ske detta året. Mm. Men det är bara att sätta tänderna i det och köra. Mm. Vi är laddade och jag hoppas att ni följer vår resa och vi vill inspirera människor. Med den här podden är därför vi gör det. Och bara säga att om vi kan göra det, kan ni också göra det. Exakt. Så är det. Lite hårt arbete så kommer man dit man vill i livet. Mm. Och tack för att ni följer vår resa. Mm. Så med det sagt, don't be stressed. Invest. Hej, hej.